Lite svettig och dan så sitter vi här. Nu är det bara faktiskt ett par dagar kvar på den här hela turnén. Och då kanske man ska ta lite tid för sig att fundera på vad man har gjort egentligen. Och vad har varit de sämsta och de bästa tillfällena under auditionturnén anno 2011 när det kommer till Idol. Och jag tror nog att vi har haft vårt absolut... eller om man ser de roliga grejerna, det är att det har varit otroligt mycket folk som har sökt. 13 000 ställer sig i köerna det här året. Det är ett rekord som inte duger det. Och bara i Stockholm hade vi fler än 4 000 stora köer. Vilket innebär att det är många som tycker att det är roligt. Och det gör att vi tycker att det är jätteroligt. Mindre roligt har det då varit med Alexander Bard, kanske. Skägget där. Vi fick ju gå i turer och turas om och kammar med skägget. Det är ju inte jätteroligt det jobbet. Det är ju ett ganska... Alltså han har varit med länge. Det sitter ju kvar, man hittar ju så här singlar, Army of Lovers-singlar i det där skägget som har gjort sig många, många år. Och, en liten andfamilj hittade vi här idag som var chockade och skärade när de kom ut härifrån. Hittade också stora delar av Inka-skatten. Hittades i Alexander Bards skägg och mycket, mycket annat. Så det är väl det enda negativa. I övrigt har det varit en fantastisk upplevelse. Och för min del som är helt ny så var det ju väldigt konstigt att kliva in i det här. Och jag hade ingen aning om vad jag skulle förvänta mig. Och visste inte om vad folk skulle tycka om att man klev in här och var ny programledare. Och massa andra nya saker. Sissi var med och de nya juryn. Men allting har fallit väldigt bra på plats. Och det har varit väldigt, väldigt roligt. Den här lilla campingturnén som vi har varit ute på har ju varit väldigt, väldigt roligt. Och jag hoppas att ni har följt oss även här på den så kallade webben. För det är här man får alla godbitarna nämligen. Det är här man ser det som inte kamerorna tar. Och då ska vi också faktiskt ta och plocka fram Gustav Vasas ena stav som vi också hittade i Alexander Bards skägg. Det är märkligt det där. Nu är det bara jag kvar här då. Ja, nej, jag ska vara helt ärlig. Anna har gått hem och vi har liksom... Jag har liksom inget riktigt liv utanför det här. Så jag är kvar här själv. Så jag får... Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Ge mig några sekunder. Förhoppningsvis så ses vi då under kvalet. För jag kommer sitta här redo fram till dess. I min ensamhet. Det kommer jag göra. Jag funderar på att köpa en katt också. Eller 5. Jag behöver bara gå på toa. Men jag hoppas inte ni går nu. För att nu är det bara jag. Går inte gå nu va? Nej. Nej, jag kommer strax tillbaka. Så stanna kvar här bara.